Men vill ni veta hur jag gjorde den här måltiden? Spana in klippet så ska jag visa er. Ja men kör, välkommen till Hjalby kök, Sven här. Ni kanske ser lite nytt ljus både här och där och sen runt om en LED-list. Ja, det kanske inte var det jag skulle prata om utan att jag håller på nu och förbereder och kokar den här magiska rödvinssåsen. Det finns klipp på det. Och sen har jag här ryggbiff, två bitar. Och sen, ja, jag kör Pekas potatisgratäng. Ja, den är så god som man kan kalla sin egen. Ja, det här kommer bli all enkelhet. Så såsen kan ni kolla på ett klipp tidigare. Det är dags att börja smaka av den. Gratängen ska in i ugnen. Och sen ska vi då fräsa på köttbiten. Vi ska börja med krydda köttet. Vitpeppar, ena sidan. Nu är köttet rumstempererat. Det blir bäst så. Och sen på med lite salt. Nymald. Ska det få ligga här en stund till. För nu ska jag fixa till så att gratängen går in i ugnen och gräddas där tills den är klar. Ja, en lämplig form till gratängen. Man får lov att ta sådana här genvägar i köket. Ska vi se då, ugn 20 minuter i 200 grader. Jag har gjort för egen gratäng, men nu tänkte jag göra det så enkelt som möjligt för oss båda. För det är inte alltid man känner för att stå och röra i grytor och karotter och hålla på alltså. Ja, till en viss del alltså. Jag vill liksom förenkla vardagen. Så tar vi då en gaffel och platta ur gratängen så den blir då jämnt fördelad något sånär. 200 grader, jag säger 25 minuter, då är jag säker på att den är klar. Ja, lördag som det är och varför inte dricka en kall öl till matlagningen. Så, och ska börja med att ta i rapsolja i en panna. Rikligt, vi ska ju liksom värma på köttet, steka på det. Så någonting. Sen har jag då timjan, kvistar, två stycken stora och en vitlök som vi ska krossa. Så det har jag gjort här, jag la bara kniven till och tryckte. Så de ska gå ihop där med köttet så ska dit en rejäl klick smör, men inte nu. Jag tror nog att oljan börjar bli varm. Så dit med en köttbit. Lite vitlök, en timjanskvist och smör. Och cirka 2 minuter per sida och sen är den helt perfekt ryggbiffen. Så öser vi köttet lite grann så det kommer lite varmt fett över köttet. Det kommer bli jättebra. Så nu har det gått 1 minut på den sidan också. Nu vänder vi den ytterligare 1 minut per sida och sen är köttet helt perfekt. Det ligger vila. Så vi kan lägga i den andra köttbiten nu. Det får plats. Sista gången vi vänder den biten och sen vänder vi den. Och hur vet man då att köttet är klart? Ja, det ska vi, om man känner så lite grann på näsan så det här, det är ett tips. Då gör man likadant på köttet. Ja, det känns klart. Det är liksom medium, ja lite mer än så. Så första biten.
helt perfekt. Den lägger vi på tallriken så ska den bara sen ner och säga hej i stekpannan. En gång till så att den blir riktigt varm när vi ska lägga upp. Ja, då är det dags att skära upp köttet. Ja, ni ser ju själva rosa. Det var som jag sa att den är medium. Det är viktigt att tänka på det när man håller på så där med nötkött. Att man inte då översteker det. För det kan bli torrt och väldigt tråkigt. Ja, nu är det dags att plejta. Vi börjar med gratängen. Ja, den var ju färdig från butik. Pekas. Den är så god som man kan säga att det är sin egen. Köttbiten. Och den magiska rödvinssåsen. Ja, det finns klipp på det. Jag kommer länka den ner i beskrivningen. Ja, men låt mig presentera ryggbiff med den magiska rödvinssåsen och pekas potatisgratäng. Det är dags att smaka av kött och så. Allt är gott. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerar att göra en liten ryggbiff sådär på en lördag med potatisgratäng och den magiska rödvinssåsen. Ja, man kan faktiskt använda sig av färdig pekasgratäng. Det funkar lika bra tycker jag alltså. Så ses vi i ett annat klipp för ni har det. Tja!